Jag skulle säga att hon är något av en drottning på scenen till Melodifestivalen. Hon var också en av låtskrivarna bakom Arvingarnas låt i årets upplaga. Och här sitter hon nu. Välkommen hit, Nanne Grönvall. Tack så mycket. Du ska sjunga alldeles strax med din man och kompanjon Peter som kompar dig. Och det är en väldigt speciell låt som jag tänkte vi skulle faktiskt prata mer om. För det handlar om din uppväxt. Ja, det gör det. Och hur det är att ha en mamma som inte är som andra mammor. Ja, alltså det handlar ju om en mamma som precis som så många andra hamnar i missbruk. Och jag har... Varför jag har valt att ta fram för den här låten har ju alltså 25 år på nacken så att säga. Jag var ju 35 där när jag hade skrivit den innan. Och sen blev min mamma nykter alkoholist då, hennes sista 15 levnadsår. Och då fick jag med hennes medgivande ge ut plattan. Mm. Men sen har den, som sagt, jag har känt... Alltså den fanns med där för de som ville lyssna och finns ju där så att säga. Men nu i och med pandemin så har jag känt att jag är mycket i kontakt med olika ideella organisationer, barn och ungdomar, även vuxna. Och hör ju hur mycket det har eskalerat med våld i hemmen, missbruk och så vidare. Så då har jag känt att nu vill jag dela med mig för att många ska våga börja prata om hur de har det. Och du har egentligen inte pratat heller om det här, utan det här är ju vanligt att man både som barn och sen också som vuxen håller för sig själv. Mm. I texten, så vi ska ju få höra den här låten strax. Nu ringer du och tärar mig igen, allting är så likt fast jag är 35. Och jag har bett dig, men du ringer full ändå, du sluddrar, jag är nykter och så vidare. Mm. Det är lögner, skriver du. Är det den här osäkerheten som är så jobbig när man är barn? Att man aldrig kan lita på den man ska kunna lita på? Ja, att det blir svikna löften hela tiden. Och den här julen ska vara nykter och till att men vi ska bara skåla lite. Och sen så går det som börjar som någon form av trevlig liten fest går över i, gick ju nästan alltid över i bråk, våld, poliser, ambulanser, vapen, som sagt var det knivar, man fick försöka gömma undan knivarna och man märkte att de började ryka ihop och så. Vad har det här gjort med dig, tror du? Vad är det som... Ja. Alltså samtidigt så kan jag ju säga att jag har alltid varit enormt älskad. Min mamma tampades ju med väldigt dåligt samvete så fort hon var nykter. Men hon kom också ifrån enormt mycket tuffa saker i sitt liv som gjorde att hon dämpade sin ångest med alkohol och tabletter. Men är inte det det som också är svårt, att det är både kärlek och nästan... hat kring en person som förstör ens liv? Det blir ju två personer. Det är två helt... Mamma var världens snällaste, roligaste, finaste. Vi hade så fantastiskt tillsammans när hon var nykter. Men sen när hon kom in i sina perioder och drack. Och framförallt så drack hon ju tillsammans med andra män som också då drack. Och där det blev destruktivt. Väldigt destruktivt. Men jag tänker också på, många talar ju om att det är en skam också. Man vill liksom skydda både sig själv när man är liten och en mamma som i det här fallet, som man både tycker om och är arg på. Så man berättade du? Nej, jag gjorde inte det. Och det är därför jag har gått ut och börjat prata om det här nu. För jag vill inte att barn ska göra det som jag själv inte... Man känner ju en lojalitet, man vill inte att andra ska tycka illa om, för man älskar ju de här nyktra personerna. Det är ju som så, de här männen, samma sak, var ju fantastiska, även nyktra. De allra flesta utav dem, så att säga. Så att, och den kluvenheten, så att säga, att man då... Och så lär man sig ofta, jag ska inte berätta det här. Och, liksom, vad hände? Varför var du borta 4 dagar på raken? Ja, det var ju för att det hade varit så mycket. Då blir du en lögnare också, fast du inte vill, som barn. Ja, precis. Man kände... Ja, visst. Det är klart. Precis. Det är ju så att man skyddar... Och det är det jag vill att man inte ska göra, för man håller det där inne. Så att först när jag hamnar i en kris, då runt 30, och då hade det varit väldigt mycket, fast jag flyttade hemifrån och allting, så
innebar det på nätterna att mamma kunde ringa och skrika i luren, hjälp, han dödar mig, han släpper inte ut mig, och sen så bara klick och så bara in i bilen och liksom... Svåra situationer. Du Nanne, fanns det någon människa som du kunde gå till och prata med? Oh ja. Vänta, jag behöver... Ja. Jag har kunnat prata med min man. Jag tänker när du var barn, tänker jag. Fanns det någon människa vuxen i närheten när du var barn som du kunde... Alltså när jag var barn? Nej, jag pratade... Alltså, pappa, jag växte ju inte upp med pappa. Och pappa hade ju inget missbruk eller så, utan var ju liksom en fantastisk farsa. Men han visste ju nog inte riktigt om vad som för sig gick. Och vi pratade inte om det förrän när jag var vuxen. För du skyddade mamma även? Ja, och det var nog också, jag var rädd att jag skulle bli tagen där, för jag hade ju mycket med SOS att göra och så. Jag var rädd att de skulle ta mig ifrån, för då kunde inte jag vara där och rädda mamma. Mm. För jag tänker varför du blev som du blev ändå. Du lever i en lång relation med Peter, du har barn och... Och du har gjort en fantastisk karriär. Vad är det som har gjort, tror du, att du har klarat det så bra? Du har ju brutit ett mönster. För det har ju funnits på din mammas sida där. Ja. Och vi har det en hel del om man tittar genom släkt och bakåt och så också. Jag tror att det som har gett mig väldigt mycket kraft är ju det att jag har alltid, ända sedan jag var liten, fått väldigt mycket kärlek. Kärlek utav mamma, utav pappa, utav min mormor, utav min moster. Så att jag har alltid fått känt att jag har dugt. Jag hade ju naturligtvis inte så bra betyg eftersom det var stor frånvaro i skolan, eftersom det ofta var mycket bök. Det kunde bli att framåt 6 på morgnarna kanske man kunde få komma i säng efter att det hade varit mycket våld och så. Och då blev det ju ingen skolnärvaro, så jag släpade efter. Men jag fick aldrig någon sån här, hur kan du ha så, utan det var så här, bara bra, de tittar på dem, de får bra höga betyg, som bara sa, nej men det var väl en tvåa i det där, det var väl jättebra, du gillar ju inte det så mycket. Så peppning, och det är därför jag tror väldigt mycket på peppning, för att jag växte i det liksom. För jag tänker också på, nu när du vill berätta själv, för att hjälpa andra som kanske sitter och tittar och lyssnar. Mm. Hur ska man, tycker du att man ska berätta för andra? För det är ju en risk man tar. Det finns ju många som känner. Tänk om de hämtar mig, finns det barn som tror. Ja. Tänk om det om någonting händer min förälder. Det finns ju en väldigt stark lojalitet. Och samtidigt är det enda man kan göra är att berätta. Jag brukar föreslå att, jag skriver ganska mycket nu på mina sociala medier om det här också, och när jag la ut en liten egen hemmasnickrad video på just den här också, hatar älskar så att säga, så har responsen varit enorm, både från maskrosbarn så att säga då, som har vuxit upp med psykisk ohälsa och så liksom, men även de som har missbrukat. Och det jag säger och skriver och kommer fortsätta att peppa, det är att de kontaktar jourlinjer. Alltså det finns ju BRIS, det finns maskrosbarn, det finns olika linjer även för vuxna. Och jag säger att både... Vi lägger ut de adresserna till de här organisationerna. Ja, men det är jättebra. Och så vill jag peppa också även de som är utsatta i hemmet, för det har ju ökat väldigt mycket med våld och så i hemmet och missbruk. Men även de som är förövare så att säga. Sök hjälp. Det är liksom, vi måste bryta cirkeln. Liksom. Vi måste peppa att alla ska våga. Och som jag säger, att det kan kännas obehagligt att ringa till en jourlinje. Vad ska jag säga? Man kan bara ringa och säga, hej, jag vet inte riktigt vad jag ska prata om. För de vet hur man kan börja. Så att det är vad jag föreslår. Du har levt som sagt i ett långt förhållande själv, så på många sätt har din tillit funnits kvar. Annars kan man inte riktigt göra det i en relation. Och Peter som sitter här och lyssnar, välkommen hit Peter. Ni som är både arbetskamrater sedan väldigt länge och partners verkligen. Ja, vi har varit tillsammans ganska länge nu. Ja, vad var det du sa, sedan 87? Ja, vi har varit ett par tillsammans så här sedan 87, men vi har känt varandra sedan 79.
Och 81 gjorde vi vår första låt tillsammans. Men det är 7 år jobbade vi ihop innan vi, nu är det 34 år då som vi har varit ihop. När berättade du för Peter om det här som du har varit växt upp med? Oj, det berättade jag ju om ganska tidigt eftersom det var ju fortfarande kaotiskt. Det var ju då det hände mycket också att jag som sagt fick åka in på nätter och att vi fick ta beslut hur ska vi göra. Och det hände ibland att det kom berusade män hem till oss och letade efter mamma när hon gömde sig och sådär. Så att det var ju väldigt... ganska omgående vi pratade om det. För jag tänker det här som när man kommer in i ett liv som ser ut som Nannes har gjort. Hur tänkte du från början där? För att det blir ju kaotiskt för dig också. Ja, det är ju alltid så när man... jag har väl ändå känt lite grann att vi pratar ju inte så mycket tillsammans. De första 7 åren, men när vi bara jobbade. Men när vi började liksom socialisera lite mer och vi pratade om det här så fick man ju en helt annan bild av vad det var för en tjej. Och det var ju då någonstans vi klickade sen. Det var då du kände som och att, det var ingenting som kändes obekant så där då för mig. Utan jag tyckte det bara var så att jag kände att vi hade ganska mycket gemensamt. Mm. Och vi hade ju båda väldigt unga föräldrar då. Din mamma var 16 och min farsa var 16. Mm. Och det är ju egentligen, idag så tycker man ju det är ju inte möjligt. Nej, de var ju väldigt tidigt. Unga. Nej. Mamma var 16 och pappa var 18. Liksom, och jag var 1. Vad skulle du säga, varför blev ni de ni blev? För ni är ju 2... Ja. Trygga skulle jag säga. Just att vi kan prata öppet om precis allting. Inga sådana hemlisar. Utan vi har liksom haft stort förtroende för varandra väldigt länge. Så då fick vi det redan innan vi blev tillsammans. Och på något sätt har ju det bara blivit starkare då, i mer än åren. Vi har inte haft några hemligheter att gå och bära på. Utan vi var redan... Vi hade ju liksom varit bästa vänner om vi inte hade blivit tillsammans. Hörrni, man kan väl också säga med din mamma, du har sagt det också, att hon blev ju nykter alkoholist som är utifrån sett kanske man inte förstår hur svårt det är. Men det är ju en kamp. Bedrift. Hennes sista 15 levnadsår som blev och de fick ju du ta del av också, Peter. Ja, och då fick man också lära känna henne vilken fantastisk människa hon var. Mm. För att det där är ju det, och det har jag ju sett på annat håll även hemma, att alkoholen förstör ju och gör en människa till en helt annan. Ja. Och det blir så härligt att se den här riktiga människan komma fram. Mm. Och då börjar man också se likheter med vad du har fått din humor ifrån och allt det där. Hon var verkligen rolig. Och man kan inte föreställa sig att det är samma människa som man en gång lärde känna, som bara hon som alltid var packad. Liksom. Och det var jobbigt när hon kom till konserten och när du tyckte det var pinsamt. Så där. Och det är klart. Vad är det du själv tar med dig mest av mamma? Humorn... intelligensen, kärleken, otroligt allmänbildad, kunde nog allt. Men framförallt alltså kärleken och humorn. Hon var världens finaste på alla sätt och vis. Mm. Alltså, hade hon fått liksom schysstare förutsättningar på många sätt och vis i sitt liv så hade hon ju fått en helt annan. För vi ska säga att hon dog för 10 år sedan. Ja. Men hon har godkänt texten som ni snart ska framföra. Mm. Det är en stark text. Ja, och det var starkt av henne att göra det. För jag tänkte att det här... Det var första gången jag hörde när han presenterade den här låten. Det var ju som en hammare på knäckebröd. Liksom. Det bara, och man liksom rös av att du var så öppen med det hela. Men det gjorde det hela mycket bättre. Att hon verkligen tyckte att... Så här är det. Ja. Hon har ju verkligen gjort en resa som man ju gör om man ska ta sig igenom ett sånt missbruk och bli nykter. Och det är därför jag också går ut och pratar med det här, just för att peppa och säga att det går och sluta. Och det går att läka, för du har ju gått i terapi först när du blev typ 30 år, var det inte så? Ja. Så det är aldrig för sent för det heller, tänker jag. Nej, precis.
Mm. Och jag brukar säga till dem som söker hjälp, och en del kan säga, men nej, det var ingen bra person, ni blir, klicka inte, och säga gå till någon annan. Ja. För det är inte alltid man ska känna att man sitter med någon som man landar hos. Och jag hade turen att få en jättefin terapeut. Det här att ni jobbar ihop, det har ju naturligtvis förstärkt liksom er relation också, kan jag tänka mig. Mm. Vad är det för känsla när man står och jobbar ihop och sen går man hem och lever ihop? Ja, det tar ju liksom aldrig slut. Och vi slutar aldrig. Det kan ju ändå ibland att bli kvar uppe på nätterna och fortsätter tills vi tycker att... Ja, så att det är fortfarande lika kul. Vi delar ju... Det är ju en stor del av vårt liv, verkligen. Alltså. Och just som det är nu när vi inte har... Nu sitter ni bara och jobba, kom på ner. Så att då är det ju ännu viktigare att vi verkligen kan... Förstå varandra i situationen. Precis. Vi vet ju sitter ni och jammar då? Ja, det kan man ju säga. Och vi har lite törn hemma. Vi brukar göra lite, vi brukar sätta upp och göra lite Facebook-sändningar ibland när vi får lite läge. Så här. Få lite feeling. Ja. Det kommer bli massor med nya låtar. Det kommer det bli. Ja, det kommer det faktiskt att bli. Det är alltid någonting. Hörrni, jättetrevligt att ni är här. Vi ska få höra låten nu. Och bra att du berättar, för det hjälper ju ofta människor som kanske inte vågar berätta. Tack så mycket och tack för att vi fick komma hit. Då ska jag be